Det är torsdag kväll och dags för ett nytt V75-snack, Krille. Hur är läget med dig? Ja, lugnt va? Ja. Precis. Det är väl... Kylan har kommit lite nu. Det har varit en så otroligt fin höst hittills, tycker jag. Ja, fantastiskt det. Helt fantastiskt. En av de bästa höstarna man har upplevt. Ja, båten ligger i fortfarande. Den ska väl upp här nu om någon vecka. Ja, precis. Det har väl varit lite lugnt på spelfronten här förutom hästar. Men fotboll har gått att spela på med en jävla kvalmatch. Det är så jävla tråkigt. Ja, men det är två veckor med obetydliga landskamper. Ja, alltså... Sverige, Örkeljunga, Spanien, Liechtenstein. Men det är helt ointressant. På lördag börjar igen. 10 timmar. Ja. Viasat fick rättigheten till Spanien, så nu har både England och Spanien att titta på. Jo, men alltså, jag vet ju att du är klubblagskille och inte ger sådär värst mycket för Hamren och Zlatan och gänget. Men om vi säger utav de fyra lagen som Irland, Danmark, Norge och Slovakien? Slovenien var det va? Ja, något då, precis. Slovenien. Vilka tycker du att, ser du helst att de möter? Vilka har de största chanser att slå? Ja, bara de åker ut så han försvinner. Är det så? Ja, det är det. Det får kosta ett mästerskap alltså. Ja, nej, men det är ju fullkomligt obegripligt. Han har ingenting där att göra. Och nej, men det funkar inte. De har ingenting i Frankrike. De måste börja bygga nytt. Ja, så det skulle ju givetvis bli så att om det kommer någon ny in så skulle det bli ganska rejält ändring på det. Men ny förbundskapten och ny lagkapten måste alltså man, det är ju, man ska ju in med U21-killarna när de är lite fler, i alla fall är de chansen. Ja, det måste ju finnas andra än U21-killarna liksom. Jo. Ja, men, ja, det spelar egentligen ingen roll. Det måste vara ett av de sämre landslagen vi har haft det, och det är bara att titta på världsrankingen. Jag vet inte var vi är. Är vi där nere bland Örkeljunga och Moldavien och de här? Ja, men det som jag kan tänka då, säga att vi skulle klara ett kval mot Irland, säger vi. Så har man ju ett halvår på sig. Alltså, det är inte för sent, ja. Jag visste det är för sent, men då kanske man kan tänka så här. Antingen, vi kommer ändå antagligen inte gå bra så som vi ser ut idag. Att man försöker spela ihop någonting. Ja, han gör ju inte det, han är inte intresserad av det. Zlatan är inte intresserad av det. Nej. Det är han som bestämmer. Ja. Ja, ja. Men ja, roligare ändå, det är Örebro. Örebro. Ja, precis. Det är Kalle Lindbloms tack och farvälföreställning. Ja, det är han förtjänt av. Ja, jag såg någon blänk i någon tidning att han inte kunde närvara. Det är lite tråkigt, för i min generation travspelare så finns ingen som inte har vunnit utan han varit involverad någon gång i någon vinst. Han var en riktig skrällkusk han varit. Okej, vad kommer det sig det? Ja, men om man säger att, vad ska jag säga, Örjan Kihlström är en bra favoritkusk. Så, nej, men han var en klurig gubbe, riktig skrällkusk. Han vann med... 3%, 5% eller 10%. Han var vass. Han var bra för oss spelare var han. Okej. Okay. Bra. Det här med att släppa ledning och sånt där. Nej. Inte? Nej, det fanns inte på jordklotet. Nej. Han skulle smyga med och komma på upploppet eller? Ja, men fick han ledning körde han där. Okej. Okay. Ja, han släppte aldrig ledningen. Han var en bra kusk. Bra. Ja, nej, men vi kan väl ta och plocka fram... Omgången hade varit fullkomligt fantastisk om de hade lagt in det här lördagsloppet med voltstart, 2 volter, 15 hästar. Då hade det varit en komplett spelomgång, för det finns ett annat 15 hästarslopp. Var det inte det också? Eller såg jag fel? Nej, visst var det väl det. Ja, just det. Det är 15 hästar. Ett till hade voltstart. Det hade varit perfekt. Men de har inte använt det där lördagsloppet på länge. Nej. Jag vet inte varför. Nej, det är lite synd. Ja, vi kan väl ta och titta på, ta fram ditt system så ska vi se vad vi har. För att det är mycket fina hästar ute alltså. Ja, det tycker jag också. Där kommer den. Någonting sånt här. Ser bra ut. Ja, precis. Och har du kört, alltså vi har pratat tidigare om det här med upplägg på att ha spikar tidigt och sådär. Siktar du på att ha en spik i någon av de första två loppen? Ja, den är första tycker jag är omgångens absolut bästa och mest sträckvärda spik, nummer 3, New Generation. Jag tror att han får överta ledningen här av nummer 7, Caspian Doc. Okay. Och Björn har toppform i stallet för första gången i år. Och jag tror han leder det här loppet runt om. Fel favorit med 2:an. Svante Bås hästar känns knöggliga, mycket galopper, känns ofräscha. Ja. Och nej, jag tror att det här är en riktig spets- och sluthäst. Så ja, den har jag spikat. Jag har gjort mitt på Anders Kungen redan 300 kronor. Okej. Okay. Är spik. Vi kan ju gå och titta på nästa lopp här.
med Savör. Det är helt fel lopp för Savör. Han skulle möta, ja, han skulle gått ut i guld för 2-6, men det känns lite grann som att den här är rätt så stabil. Spår 2 är rätt okej. Okay. Du kan följa ettan. Jag tror ettan kommer att spetsa här. Okej. Okay. Ja, 1 eller 6. Men 2 är rätt okej. Okay. Så att, jag tror det blir felfri avgång. Och sen kör han rakt fram och alla kommer släppa till honom. Ja. Förvånansvärt lite streck på han, 69. Ja, så tycker du det? Ja, men hade vi inte någon här som var 84. Ja, jag vet att på Åby idag var det Björn Goop hade någon uppåt 70%. Och det här är ändå en häst som, ja, som är precis hur bra som helst. Han står, över den klassen som han är emot här, va? Ja, absolut. Jag såg han på Valla sist. Det var i spel mot ett mål. Han var bra på Åby. Den där är jättebra. Den där. Han brukar möta mycket bättre hästar. Så att, ja, jag tror han vinner. Men jag tycker att trean i första är en bättre spik på sträckan. Mm, jag förstår. Mm. Så du täcker upp där lite grann då, eller? Ja, guldloppet här som kommer i tredje. Där är det däremot lite annorlunda. Jag tycker att det är Ty Broadway. Visst, den är startsam, men det är ett par riktiga raketer utvändigt. Alvena Pelé och framförallt alla Balla Kaitos. Jag gick ju fel här i veckan och sa att Unterstein hade dålig stallform. Och det gjorde han ju rent hus på V86. Ja. Möjligt att det är uppåt igen, och när det gäller startsnabbhet och att de ska svara ut alla ballar, ja, om han sänder då är det tveksamt att de klarar det. Om den är fräsch, då har han vilat och det gillar han. Överhuvudtaget tycker jag att det är mycket öppnare loppet att Ty Broadway ska sträcka på 40%. Och Magic 10 nära, jättebra. 4% 5, alla ballar 3. Quid Pro Pro visade brett takter igen, även om det var Bollnäs och som jag sa är tveksam på båtsform. Även Tarsans form känns så där. Volstedt, det vet vi, är en riktig kanon. Så att, öppet lopp. Jättemycket. Tycker jag. Fjärde loppet, Diamantstot, Kalle Kråkans avskedslopp. Karl-Erik Lindblom som han heter. Jämsträckat mellan några här, 1, 11, 15, 13, 10, men jag tycker först det ska vara Kicker i Danser. Ja, jag tänkte säga det. Ja, den är lite favorit. Ja, den har vi jagat länge. Ja, jättesvårt, men sexan är klar första häst för mig. Ja, med lite marginal så är Rafinos nummer 15 med Kilström, ja, högst spelad just nu, men det är ju tidigt. Kommer den att öka eller? Nej, det tror jag inte. Det kommer att ligga där. Det kommer att bli en 3-4 hästar. 3 i alla fall sträckade på runt 20%. Den kommer absolut inte öka. Nej. Jag tror att det snarare kommer att jämna ut sig, så blir en 5-6 hästar mellan, ja, 10-20%. Okej. Okay. Det tror jag. Ja. Men klar först är Kiki. Ja, Kiki den här. Ja, det är en fin häst. Ja, tvååringsloppet här, Svampen, är alltså 500 000 i första pris. Det är fantastiska pengar för tvååringarna. Jag vet att Åke Lindblom är knappt favorit för åttan. Vinner man bricka 8 1609 meter på Örebro, då är man riktigt, riktigt vass. Så att, kul hingst där, Triton Sund. Det är sällan man ser dem. Så att, jag tror det kommer kosta några streck här med. Nu har jag satt trean först, men det är möjligt att Kalle, eller Åke Lindblom, jag är inne på Kalle Lindblom, Åke Lindblom ska vara först. Men ja, 2, 3, 4, 8. Ja, så många man har råd med. Finns ingen riktig. Jag läste en det var i någon tidning, en speltidning, då stod det om tvåan här, MT Libron. Då stod det obesegrad hos Åke Lindblom. Han har gjort 2 starter. Ja, det är en bra rubrik. Det är bra rubrikord, men de är inte så gamla de där. Men så många man kan, tycker jag. Däremot att åttan ska vara sträckad på 25% är helt felaktigt. Det är det, ja. Ja, det är det. Bicka 8, 1609 meter, inte 1640. Och på Örebro, det är ingen höjdare. Nej. Nej. Så att många hästar, tycker jag. Okej. Okay. Mm. Sjätte loppet, jättefavorit här, nummer 1, Only One Winner. Men hur han ska kunna svara ut Mr. Lind är svårt att förstå. En del säger att Lindslusen ska kunna ta ledning här, men jag tror att fyran är ännu snabbare. Däremot är jag inne på att Örjan släpper. Han har ju kört i ledningen och vikt ner sig. Och det betyder ju att ettan får problem att komma ut. För jag tror tvåan kan stänga in honom. Så att
Jag vet inte hur Örjan gör. Jag tror att han släpper och till någon då som kommer fram. Kanske Linslusen eller Drogba. Mm. Jag är inte säker riktigt, men skulle han släppa så är han ingen rolig att ha i rygg. Det vet vi sedan tidigare. Vi pratade om 1000 gånger i det här programmet. Vända som och se Örjan sitta i rygg sista kurvan. Då får man hjärtattack. Mm. Så att nästan 60% är det på One Winner. Tjänat 430 av 690 000 i år. Eller i år, man kan säga på de sista 4 månaderna. Och det är väl, det går fort då i klasserna. Och innerspår, nej, det köper inte jag riktigt. Okej. Okay. Mm. Det är ändå, ja, får en liten feeling av att det är upplagt för låg utdelning på någon anledning. Men det kanske inte är, vad säger du? Ja, men den där diskussionen behöver man ju knappt ta längre. Nej, jag vet. Om vi säger att det inte blir några pengar, då blir det jättepengar. Mm. Och tvärtom. Ja. Så att, ja. En sak är ju helt klar, det har vi snackat om ganska nyligen igen. Det var ju en lång, någon gång mitten under de här 2,5 åren där det var, alltså jag vet inte hur länge, flera månader som du höll på när det aldrig var någon utdelning. Nej, det var hemskt alltså. Då de tog till det här lördagsloppet och då använde de ju det ett tag, men nu gör de inte, jag kommer inte ihåg när de hade lördagsloppet för sista gången här, men den här gången tycker jag hade de lagt in det, då har ju omgången varit olöslig. Ja, men skulle man ta bort lopp 2 då och byta ut lopp 2 av Savör där, eller hur ska man nej göra? Det går ju inte, det går, kan man inte det, göra såklart. Nej, det är ju hemma hästen då. Ja. Den ligger ju där i början, men som 1609 meters loppet här sista, eller det sjätte loppet, varför inte? Ja. Det är det. Only one winner ligger så. Ja, det är det. 15 hästar, sjätte loppet och 15 hästar voltstart. Ja. Då är det jobbigt för spelarna. Mm. Ja. Ja, just det. Att, ja. Redock har ju varit hygglig också. Ja, vad bra sist. Här delad målfoto var det ju sist. Och, ja. Är det tuffare emot nu, eller vad säger du? Ja. Ja, han vann ju upp i Skellefteå där. Ja, vi får vänta på Berg tycker jag till nästa sommar. När han är klar på Åby, då gör han rent hus. Ja. Mm. Okay. Det var jag tror. Mm. Så att, jag tror det. Är du kvar? Ja då, 7:e avdelningen. Mm. Vi går till sista loppet va? Mm. Ja. Ja, favorit här är Melby Diamant med Rejo. Lite formtapp tycker jag i stallet mot vad det har varit under våren. Han tjänar ju fortfarande mycket pengar, men ja, jag rankar 5:an först här, Global Response. Jag tycker den där är jättebra och den kommer att bli ännu bättre. Jag har bara gjort 12 starter. Man tittar på favoriterna här, 4:an, 3:an och 4:an, det är alltså 3-åringar. Det är inte så ofta de vinner på V7. Adrian och Uffe Wollsson sida vid sida. Peter Untersteiner ser bra, men jag rankar 5:an först. Jag tror även här det krävs mycket. 12:an, är någon som vet om man kör bakifrån på Örebro så är det Björn Goop. Mm. Med det korta upplopp som är, men jag rankar 5:an först här. Mm. Tycker en bra häst och jag vet att han tycker den där är bra själv, och den kommer att bli, om man vårdar den där fint, så kommer den bli fantastiskt bra. 11:an är bra. En som har verkligen toppform är Claes Svensson i stallet. Just det. Jag såg på Åby här idag, så vann han första loppet på Åby och bara svepte fältet och vann hur lätt som helst. Okej. Okay. Mm. Ja, du har spelat idag redan nu när vi gör snacket här. Var det något kul att titta på idag? Nej, jag hade faktiskt otur. Jag spikade 2:an i andra och sen så i tredje loppet så hade jag rankat 4:an ensam A-häst. Mm. Andra sträcka till 12% mot jättefavoriten och Trabente vad han hette. Mm. Men sen rankade jag 5-11. Hade jag rankat 11-5, då hade jag fått in den idag. Jaha, vad går det? Ja, för då är 5:an vart A-häst istället för 11. 11 vann till, ja, inga sträcka alls. Okej, okay. Vad var det för utdelning? Nej, men sen var det ju i och för sig i sista loppet så kom det 2 strykningar. Och den som vann måste ha varit tidig på turordningen. Jag har inte tittat på turordningen, jag har inte hunnit. För att värdet var 15 000, det var sträckat på 2% i sista, det var bara 50 000. Det var 13 000, gick till 50 000. Okay. Och det tyder ju på att han har kommit in på turordningen rätt så tidigt. Just det. Mm. Just det. Så att många fick den på köpet, om man säger så. Eller, ja, de flesta fick den på köpet. Ja, det skulle dragit mycket, mycket mera. Ja. Ja, nej, men vad bra. Så ser omgången ut, tycker jag. Ja. Jag tycker det är svårt, men det gör jag väl nästan jämnt. Mm. Men den är första, nummer 3, första New Generation.
Tror stenhårt på den. Nummer tre, första avdelningen. Nu är det en race med Björn Goop. Ja. Alltså det är Balero Mearas där med Adelsson som... Fel favorit. Ja. Ja. Och tror du sträckningen kommer se ut så där på lördag? Förlåt? Kommer sträckningen se ut ungefär så där 37-23? Nej, tror jag inte. Jag tror att sträckningen kommer att flyttas över på de andra hästarna. För att den är voltstart spår 2. Den är lite knölig med Balero Mearas. Svante Båts hästar känns så där. Nej, jag tror att det kommer spridas ut. Du berättade förra veckan, förra torsdagen också, om att du gjorde någonting. Jag har faktiskt inte frågat dig om det, med Erik Pettersson, va? Hade du någonting? Blev det något med det där, eller? Nej, det var det inte. Nej. Absolut inte någonting. Nej. Hans spik var dålig och min spik var tydligen sjuk. Nej, det var absolut ingenting. Ska ni köra igen eller är det dött nu? Ja, vi kör igen och nu har vi ändrat, så nu får man lämna in det här systemet i fil. Jaha. Ja, att det blir reducering på det. Ja, men just det. Det var det du sa. Ja, det har jag kämpat för länge. Och nu har våran chef fixat till det mat i. Så det ska vi tacka honom för. Ja, men det är väldigt bra ju. Vi måste visa att vi kan vara ödmjuka också. Ja, men det ska vi alltid vara. Och påken där var han bäst av oss igår i alla fall. Ja, det ska vi inte prata om. Nej. Nej, men det är kul med den där påken på onsdagar som vi har. Ja, jättekul. Ja, vi kör några veckor till. Men bra du, vi hoppas väl att vi sätter den på lördag. Det gör vi. Vi kämpar. Okay. Ha det bra. Tja. Mm-hmm.